hittade du smultron. Ja, jag tänkte jag skulle... Men det är ändå roligt att ha smultron som ett ogräs. Okay. Men så brukar det ju alltid vara brännäsle. Mm. Idag är sista dagen och tanken till en början var att jag skulle välja någon tjej som man skulle resa med idag. Hej! Hej! Men i och med att de andra tjejerna gjorde sitt val för ett par dagar sedan så blir det ju snarare Idas val om hon vill följa med och resa. Ja, vilken fantastisk sommar. Ja. Mm. Vädermässigt i alla fall. Ja. Och hur är det eran det andra? Det är väl under uppbyggnad kan man väl säga. Ja. Mm. Du, sist jag var här då hände det ganska mycket. Ja. Två tjejer försvann. Ja. Hassigt och lustigt. Jag känner inte den här kärlekspirret. Alltså jag tror inte att det skulle bli att vi skulle ha ett bra liv ihop. Ska ni båda två åka hem idag? Ja. Det verkar så. Det verkar så. Ja, jag var inte beredd på det, det kan jag säga. Hur som så känner jag väldigt mycket mer än jag trodde jag skulle känna. Det är ju så, du är ju en fantastisk kille, Erik. Men ibland så klickar det inte. Och då tycker jag att det är mycket ärligare att du säger precis att det är så. Det känns konstigt att sörja något när man ändå har något så bra kvar. Det känns fel. Hur kändes det efter det? Ja, det kändes inte särskilt bra. Jag tog det mer som ett personligt misslyckande. Och det tog ganska hårt på mig faktiskt. Jag kände bara att skit, det här var inte vad jag hade tänkt att det skulle gå. Och bara grotta ner mig i det. Och hur blev det då? Alltså, vad fick det för konsekvenser? Nej, man kan väl egentligen säga att man lite bröt ihop. För det passade inte in i min visuella bild om hur med den här sommaren skulle gå till. Och ja, då blev det som det blev. Eller att säga att de åkte som ett personligt misslyckande, det blir ändå... Ja, men det har man ju förstått själv nu, att det blir, det är ju, ja, det är pinsamt. Men det var så jag såg det då. Jaha, men vad säger ni om att åka iväg på resa ihop då? Mm, men det ska bli roligt. Det ska bli skitkul. Ja. För vi är ändå roligt tillsammans med, det är inte bara att jag hyser förtroende för er, utan vi har ju ändå roligt. Ja, för resa får ni, om ni vill. Mm. Och då är det ett väldigt hett land. Ännu hetare än detta. Ni ska till Turkiet. Turkiet? Ja. Och Izmir. Izmir? Ja. Det är sol och bad. Men ja, det kommer att vara pull, så det finns ju liksom barer och restauranger och allt det där, om man vill. Ja, men det är väl kanon. Ni kommer att få vindsurfa, ifall ni känner för det. Ja. Det kommer att vara glatt och härligt. Mm. Nej, men hur känns det? Jag kommer bort från gården och får åka på resa ihop. Ja, men det känns bra. Det ska bli kul. Under resan så ser jag fram emot att lära känna Erik mer. Äta god mat. Ja, men bara göra det vanliga, fast med Erik. Tillsammans med Erik. Finns det hopp om er? Jag tycker det finns hopp, men sen får man se vad det... Eller för jag tycker ju bra med Ida. För tillfället vet jag inte riktigt vad jag känner för Ida. Jag gillar henne och det skulle vara otroligt roligt om man har fått känna sig tagen av hennes närvaro. Ja, men då ska jag lämna er. Mm. Ja, denna sommaren har ju varit väldigt omtumlande för mig. Sen får vi se hur mycket det har förändrat mig och om jag hittar kärleken i Ida. För tillfället så ser jag det som en förmån att få resa med henne. Det ska bli roligt. Tack så mycket. Det är fint. Ha det bra. Hej då. Thank you.